Håkan här. Helena här. Nu har vi kommit tillbaka efter en promenad på en skogsväg. Det har varit drygt 5 kilometer. Nu har vi kollat runt lite mer. Mycket smultron ser vi hela tiden. Frestande att stanna och plocka. Ja, precis. Men nu var det promenad. Ja. Ja, hade du någonting du tänkte på eller? Jag tänker på väldigt många saker jag just nu. Det. Jag kan dela lite grann från min promenad egentligen. Ja, det kan jag. När vi är ute och går tillsammans så pratar jag ofta och mycket. Men den här promenaden så förvarnade jag Håkan om att han skulle få lugn och ro. För att jag kände att jag ville ha min promenad till mig och min insida och min närvaro. Så att jag bestämde mig, jag satte liksom en intention med promenaden. Dels att trampa på ganska bra, för jag kände att kroppen ville det. Vi kände det båda, att vi skulle ha lite fart. Och sen att verkligen ta in omgivningen och göra min dagliga visualisering i promenadformat. Vi pratar ju så väldigt mycket om att göra de här självhypnoserna där vi övar oss att komma ner i djup avslappning, ner i alfa, ner i teta kanske till och med, där vi är som mest mottagliga. Men det är också stor power att faktiskt i vaket tillstånd plocka hem sin visualisering och faktiskt vara framme i sin önskade målbild i vardagen liksom, så fokuserat. Nu vart det, jag vet inte hur lång tid det vart, men ja, nästan en timme var det. Nästan en timmes fokusering, och det är svårt. Jag använder det ordet nu. Det är svårt att inte må bra efter en sån promenad. Så det är, jag tror att det får bli dagens tips från mig. Ta en promenad och bara gå in i ditt vill och känn den ljuvliga känslan av att du är där nu. Vi tänkte ju använda Joe Dispenzas walking meditation, men jag tror den, jag har gjort den för ganska länge sedan. Jag kommer inte riktigt ihåg hur den var, men jag har för mig att man stannar ganska mycket och visualiserar, och så går man och så är det långsamt. Nu var vi sugen på en power walk, så att då kände vi att den kanske inte var den vi skulle ta nu. Men den ska vi absolut göra igen. Men då ska man kanske vara förberedd på att det är inte en power walk man är ute på, utan då är det ett insidesjobb man gör i promenad, och så följer man guidningen. Så det får bli en annan gång. Och det är lite samma. Vi har ju gjort oerhört många inspelade ljudfiler och många av dem har ni tillgång till in i 5D-portalen, ni som är guldare. Så ni har ju stöd både att göra såna här promenadövningar, men framförallt i avslappning. Men testa också helt på egen hand att välja fokus, välja tankar. För det är också superbra träning att verkligen ta hela ansvaret och kommandot själv. Det ligger mycket på YouTube också. Det gör det. Helt öppet för alla. Absolut. Mycket fritt öppet har vi. Ja, absolut. Ja, så ser det väl ut. Nu rinner svetten, så att någonting behöver man göra åt det där, tror jag. Sen kan det bli att vi åker och bada någonstans. Min dotter och barnbarn var sugen på det. Vi har inte riktigt reka badplatser här på det nya stället vi bor, men vi kanske ska göra det. Sen imorgon kväll, då är det en Hamerkväll igen. Dr. Hamer, German New Medicine. Väldigt, väldigt intressant information tycker jag. Det här är ju någonting som borde vara mycket mera utspritt än vad det är. Men jag förstår varför det inte är det. För att det slår ju ut allt det övriga inom det här området. Så har du inte hört det, så skulle jag rekommendera att du hänger på där inne i portalen. Är du inte med, så hoppa med en månad och häng med på och se vad du kan uppleva under en månad. Och så sen vara med på Hamer. Jag kommer nog göra den fler gånger, för att jag sprider den sakta men säkert, och så sen får man studera själv. För det är väldigt revolutionerande när det gäller sjukdomar och hälsa, och vilken kraft vi har själv. Och
mycket. Det är väldigt vetenskapligt bevisat med böcker som är granskade, men som man vägrar översätta, tråkigt nog. Så de finns på tyska. Och det kan inte jag. Men jag känner en tysk före detta läkare som har berättat väldigt mycket om det här, som kände doktor Hamer. Mm. Ja, så det blir imorgon. Jag ska läsa in mig lite mer så att under... Ja, det blir nog inte morgondagen. Kan man tänka sig att det blir en liknande utdragning som du gjorde sist, eller... Det vet man aldrig kanske. Ja, lite strukturen är densamma, men jag står inte och läser manus så. Utan kommer det frågor så åker vi både hit och dit. Och, så att det kan bli lite annorlunda. Och sen om du har hört det förut så ska jag rekommendera att ta en gång till. För det här är ju information som behöver repeteras. Det är jättebra om man börjar och kan berätta den själv vidare, sprida det här. Men jag tänker inte spela in den, så den frågan kommer jag svara nej på. Jag är rädd om kanalen, den här, nej, jag törs inte det. Jag har redan utmanat den lite grann nu, så att nu ligger vi lågt ett tag igen. Ja, just det. Sprider sånt som är tillåtet. Ja, precis. Man får tänka sig för vad man säger. Mm. Ja, det här var väl dagens film på YouTube. Det kommer mera, så att... Om du inte prenumererar och vill veta när vi lägger ut, så skulle jag rekommendera att du knappar in den knappen under filmen. Så syns vi en annan gång. En annan dag. Härligt. Ha det gott. Tjing. Puss, hej.